Kände jag ens att på Vilta FIFA-ordan Ultimate, tänkte köra ner lite live-comment här idag. Men först och främst tänkte jag direkt säga bara, om ni vill köpa lite FIFA 14 coins till Ultimate Team, gå in och kolla på kaptenguld.se. Det finns en länk i beskrivningen. Det är en svensk sida som säljer kapten, eller som säljer FIFA coins helt enkelt. Och nämn gärna mig Ansoy att ni hittade sidan från min kanal. Det hade varit väldigt tacksamt och väldigt coolt. Så om ni också vill ha, ni har lite klet med coins liksom, gå in på kaptenguld.se. Det finns en liksom en väldigt bra sida, svensk sida också, så det blir mycket lättare. Och de köper, de ger er coins på liksom bara någon minut liksom, bara några minuter helt enkelt. Men nu går vi in i matchen här. Jag tänkte köra med mitt hela vita lag, eller vita lag, vita tröja. Men ja, vad ska vi se, vad en beast mode. Premier League lag, klassiskt liksom, klassiskt tråkigt Premier League lag liksom. Han bara ja jo. Men nu ska vi försöka kriga lite här i jag spelar nog i, vad heter det, turnering jag spelar. I guldkuppen heter den väl. Ska vi se här om vi kan starta matchen också. Jaja Touré, jävlar vilka spelare han hade på bänken då. Jaja Touré, kolla han försöker med den där glitchen igen. Den läser man ju på enkelt, kolla liksom. Hur enkelt som helst, hur enkelt som helst. Jaja Touré, typ Özil, Suarez och massa sådana spelare på bänken hade jag ju nu. Hade grabben, men vi får se hur den här matchen går då. Börjar ju ganska bra här. Honda. Honda! Oj! Nej, vi får en hörna i alla fall. Kom igen, let's go. Dra in hörnan nu då. Nicka, hoppa! Upp. Nej, skit idag. Mario Ballo! Delle! Åh jävlar, vilket skott! Vilket skott han drar på. Kolla på den här, drar en liten överstegare, tar sig förbi ena backen, trycker till med högen. Stenhårt skott i bortre, vilken jävla kanon! Oj! Mertens! Några minuter efteråt bara sätter han den. 2-0. Vet du fan som var målisen gjorde där. Han verkar vara lite alkoholpåverkad helt enkelt. Och vi slår in den. 2-0. Let's go. Balotelli. Det är för enkelt. Det börjar bli för enkelt. 40-50 minuter. Mario Balotelli. Kolla där, vet du, lite tur hade du väl där, men vad står det? 3-0, too easy. Det där var första halvleken också då. Det står 3-0 till mig, det är, kolla liksom, jag krossar grann, jag krossar den. Han har haft 4 skott på målen då, men ja, jag har haft lite mer bollen, har 13 skott också liksom, så jag känner att den här matchen borde vi ha. Ja, där har vi det. 4-0, eller vad står det? Man tappar ju nästan räkningen. 74 minuten. Det är nog matchen det här alltså. Han kommer inte komma ikapp det här inte. 4-0, Victor Ibarbo. Fem-noll. Oj då. Oj då. Nej, det är lugnt. Jäklar, jag trodde det där var offside. Jag trodde det där var offside. Målisen bara sparkade rätt upp så jag orkade inte ens styra. Jag trodde nästa mål eller domaren skulle blåsa av, men det gjorde han inte. Vad det nu då? Alltså, jag hatar offside i det här spelet. Kolla, de bara sparkar upp den så långt det bara går så blir offside. Man bara, ja, jätteroligt. Men domaren borde väl blåsa av den här matchen. Eller ska vi kunna hinna? Nej, skit hit. 5-0 blev det väl. Jajamän, kolla. Balotelli, hattrick, Ibarbo, ett mål. Mertens gjorde ett mål till och med. 5-0, Byggda City versus Beast Mode. Men det är nu slutet på videon så vi kollar in statsen lite här också. Man of match, Maicon, den då. Där har ni väl statsen. Men det är nu slutet på videon också. Gå in och köp lite FIFA coins på
kaptenguld.se, liksom en svensk sida man köper lite FIFA coins. Finns en länk i beskrivningen. Men nämn gärna också att ni hittar sidan på Ansoy också, från Ansoy, för då får ju ni kanske få en liten bonus, jag får kanske en liten bonus, alla blir glada liksom. Så sånt är livet, men det är nog allt för mig, så hej då.